Tjena, det var Mattias här från Umeå Offroad. Det finns ju en myt som säger att det är jättesvårt att lacka med kobra. Men det tycker ju vi är fel. Så därför så har jag med mig en kompis idag som ska hjälpa till att lacka med Cobra Bedliner och lacka den här baslådan som vi har bakom oss här. Och hon heter... Matilda! Japp, och hur gammal är du? 8 år. Perfekt! Så att om en 8-åring kan göra det, då kan ni också göra det. Så vi testar och ser hur det går. Vi ska ju då börja med lite grundfärg. Så att vi kör igång!